Det är dags att prata processhinder. Och processhinder betyder att en domstol är förhindrad att ta upp den aktuella fråga som har väckts, den talan som har väckts av lite olika anledningar. Och här kommer jag då först göra en koppling tillbaka till det jag pratade om forumregler i föregående del i den här lektionsserien. Om målet har väckts, talan har väckts i fel domstol, då ses det som ett processhinder, alltså ett hinder för domstolen att fortsätta pröva frågan. Och det här framgår av bland annat rättegångsbalks 10:17, 10 kapitel 17 paragraf. Jag kan återkomma, men vad blir konsekvensen i alla fall? Ja, den första konsekvensen blir att den domstol som då felaktigen har fått, jag börjar bli trött i käkarna här, har fått ärendet på sitt bord, ska avvisa stämningsansökan. Skicka tillbaka det till den part som har väckt talan. Eller så kan domstol, om domstol vill, hänvisa vidare ärendet till rätt domstol. Så att om det talan är väckt i Växjö tingsrätt så kan Växjö tingsrätt lämna över talan till den tingsrätt som är rätt forum. För att koppla ihop det med begreppet forumregler som jag pratade om nyss då. Det är det första processhindret, att talan är väckt vid fel domstol. Ett annat processhinder är det som kallas för rättskraft. Och det betyder att frågan redan har prövats och avgjorts av domstol någon annanstans, eller samma domstol för den sakens skull. Och det här framgår av rättegångsbalk 17:11 tredje stycke för tvistemål och 39 för brottmål. Jag går inte alltid in och läser i lagtexten utan jag förväntar mig liksom att ni, när ni tycker att ni själva ska in och läsa i lagen, och det tycker jag att ni ska tycka att ni ska göra så fort det kommer en lagrumshänvisning, då pausar ni bara och sen så går ni in och läser. Det är bara så vi kan få träning på att läsa lagtexten och också det arbete vi då gör när vi sätter våra post-it-lappar om vi jobbar med den fysiska lagboken till exempel. Så det arbetet överlämnar jag till er. Vad blir konsekvensen av rättskraft då? Att dom redan har avkunnats i samma ärende. Och det är att åklagarens eller kärandes talan, beroende på om det är ett brottmål eller ett tvistemål, ska helt enkelt avvisas. När rättskraft inträffar kommer jag att prata mer om i lektionsserien om brottmål respektive tvistemålet. Man kan ju säga att, för att förekomma det lite grann, så kan man säga att om tingsrätt har prövat en fråga och kommit fram till en dom, och då finns det en liten tidsfrist där efter domen där parterna har möjlighet att överklaga. När den tiden för överklagan har gått ut, då har domen vunnit laga kraft. Och då har domen fått rättskraft. Och i och med det så kan inte frågan prövas igen. Som huvudregel, återigen. Ett annat processhinder är så kallad bristande talerätt. Och det är en grundläggande förutsättning för att en rättegång ska kunna starta. Det är nämligen att den person som vill starta rättegången har rätt, har behörighet att göra så. Liksom så här, vad ska man säga? I brottmålen så är det ju lite olika personer som har talerätt i olika sammanhang. Det kommer vi prata om där. Det finns till exempel sånt som faller under allmänt åtal. Då är det åklagare som har huvudsaklig talerätt och rätt att väcka talan. Är det så att brottet i fråga inte faller under allmänt åtal, det här ska vi
pratar om i den lektionsserien. Utan istället är det så kallat enskilt åtal. Då är det målsägande själv som får väcka talan om det. Gäller det ett tvistemål så är det måste vara en som faktiskt är involverad i tvistemålet som ska väcka talan. Så att om du berättar för mig att du har blivit blåst på din bilaffär, då kan inte jag väcka talan i ditt ställe. Eller jo, det kan jag, men då måste jag ha en fullmakt. Det här ska vi jobba med när vi jobbar med tvistemålet sen, prata om att en jätteviktig del i tvistemålet, alltså om jag vill låta någon annan driva tvisten åt mig, då måste jag lämna fullmakt. Så ska man ha en advokat som driver ens ärende till exempel, då måste den ha fått fullmakt av mig att driva mitt ärende. Annars så kan den inte göra det. För att den har då bristande talerätt fram tills dess att jag har givit min fullmakt att den ska driva det åt mig. Konsekvensen om man konstaterar bristande talerätt, det är att man avvisar kärandes talan i ett tvistemål då. I brottmålet är det ju lite enklare för där är det ju åklagaren som har talerätten då i huvudsak vad gäller brott som faller under allmänt åtal. Medan det är målsägande själv i det enskilda, de brott som faller under enskilt åtal. Så det var några utav processhindren i alla fall. När alltså domstol är förhindrad att pröva en aktuell fråga.